Örjan Kihlström inledde tävlingarna med The Rated Takeoff som du körde för andra gången. Vad gillar du det här stået? Ja, men hon är inte så tokig och det var väl ett litet plus att vi kom till ledningen då. Hon gillar inte riktigt stängt då, så att det var en fördel. Och loppet sen när ni väl satt i ledningen, hur kändes det då? Ja, det kändes väl bra hela vägen och ja, hon gick undan säkert till slut utan att ha något direkt sparat, men hon gjorde det bra. Och ska man tro spelarna, har du fler bra chanser idag? Hur ser du på resten av dagen? Ja, och det är Swan Hill har ju varit fin de här två starterna han har gjort, så att jag hoppas väl att han ska ha chans. Då. De andra har jag väl inte så bra koll på helt enkelt. Säger vi grattis till det här och välkommen tillbaka. Tack, tack.